Just nu är jag på Chalmers och undervisar på ett av de här mattelägrena som jag brukar undervisa på. Och det är många kära återföreningar här. Bland annat med lille Sven här som är Sveriges mattemaskott. Kär kompis. Jag har alltid älskat matematik. Ända sedan jag var liten och lärde mig räkna. Det var i Ryssland där jag föddes, i Sibirien. Sen flyttade jag till Sverige och växte upp här. Jag började tävla i gymnasiet och tog mig till internationella matematikolympiaden 3 gånger. Numera så är ju matematiken mitt yrke, så nu gör jag väl annat på fritiden som pole dance, spela Sims, jag har åkt konståkning tidigare. Ja, jag gillar att testa nya saker. Mitt forskningsområde kallas lågdimensionell topologi. Och det betyder att vi studerar 3- och 4-dimensionella rum. Så 2-dimensionella rum, det är ytor som till exempel jordens yta. När vi står på jorden så ser det ut som att den är helt platt. Och om jag går i någon riktning att jag kanske aldrig kommer tillbaks. Men det gör jag ju för att jorden faktiskt är rund. På samma sätt så kanske universum är krökt på något konstigt sätt som gör att jag kommer tillbaka om jag går i en riktning. Vi studerar helt enkelt såna här 3- och 4-dimensionella former. Jag vill tacka Anders Wall-stiftelsen för Anders Wall-stipendium. För nu kan jag fortsätta forska i Östeuropa och ändå ha råd att utveckla mina samarbeten. Så stort tack!